blogg, Tumtebloggen. Den handlar om mig, Tumten. Ja, det var väl inte jävla svårt att lista ut. Jo, det är så här att det är många som har skrivit till mig och undrat vad jag gör resten av året när jag inte delar ut paketer. Så jag tänkte faktiskt visa dig. Ja, egentligen är det ju inte den enda jävel som har skrivit och undrat dig, men jag tänkte ni kanske ville veta. Så den här bloggen är till för dig. Visa vad jag gör om dagarna. Så ja, idag är det jävligt varmt. Det är ungefär 20 grader. Så jag har klätt mig lite tunnare. Jag tar på ett par tunnare handskar. Det är viktigt att leta på klädseln när det är varmt ute. Så man inte får solsting. Vi går ut, tänkte jag. Satan, vad ljus det var ute. Fan, ska man göra nu då? Plocka blommor är jävligt roligt. Man tar bara och plockar dem så här. Här har vi en fin blomma här. Sen kan man samla en liten bukett till sin käraste. Jag brukar samla sådana här till Tumtebor och lägga det under hennes kudde. Det är jävligt roligt. Hon är nämligen allergisk, så hon nyser så in i helvete. Så jävla kalaskul. Någonting annat som Tumtemor inte tål, det är laktos. Och det kan vi se här från förra hösten när vi satt och hade picknick. Här brukar jag sitta och mysa på sommaren och titta ut över den fina motorvägen. Med de jävla bilarna på den fucking jävla motorvägen som de har byggt utanför mitt jävla hus. Hur fan kan man göra något så jävla dumt? Detta är väl en vacker syn. Jag tycker det är så jävla fint alltså. Detta är naturen. Detta är det vi lever på. Fucking k***. Ja, det får räcka sådär för idag. Jag återkommer. Så får ni se vad jag gör någon annan dag. Ska jag gå på dass? Hej då! Hur fan stänger man upp där?